och välkommen till en ny positiv video här på min kanal. Idag kommer den berömda efterfrågade videon om vad jag ska packa med mig i min förlossnings/BB-väska. Och bara för det, Andrea, så ska du trimma gräset utanför. Ja, men varsågod. Frans är ute på promenad med sin farfar och faster. Och då passar vi på att göra grejer som vi inte hinner annars. Jag vill ju passa på att göra en video. Andreas vill ju passa på att trimma gräset. Precis utanför fönstret. Där jag spelar in. Vi har en hel trädgård, hjärtat. Ta ett annat fönster. Vi provar igen. Förlossningsväska, BB-väska. Andreas kommer ju inte få vara med på BB. Jag hoppas och håller tummarna att allting kommer gå bra så att jag heller inte behöver vara på BB. Jag kanske är på BB första dygnet, tänker jag. Sen vill jag ta mitt barn och mitt pick och pack och gå. Men jag har med mig lite grejer just in case och så vidare. Ja, nu vet man, överpackar, underpackar och hej ho. Lite nu när jag kollar tillbaka på min förra BB-packning så blir jag sån här. Man har med sig too much things. Det har man. Jag levde i min skjorta. Alltså den här sjukhusskjortan man fick. Man fick ta hur många man ville under dagen. Jag levde i dem, nättstrosor och blöja. Och jag vet att en del tycker att man borde säga stor binda. Men alltså det är som en blöja. Den stora varianten. Sen finns det en liten variant som är som en träkloss. Man puttar undan så. Det var det jag levde på BB. Och vi var ändå där 4 dygn tror jag. Med Frans. Ja. Denna gången har jag med mig lite mindre grejer. Vi börjar helt enkelt. Det första, trosor. Jag har allting framför mig här. Ja, just det, jag packar både för mig och barnet i den här väskan. Så, kanske vi ska göra. Ja, nej, vi kan börja med det första här. Det första, ett par tofflor i plast. Jag vet inte hur det är på andra ställen, men typ i Jönköping. Jag vet inte om jag kommer föda i Jönköping. Om jag föder någon annanstans i en bil eller buss eller vad det nu blir. Men då, man har ju gemensamma toaletter. Och jag gillar inte gemensamma utrymmen. Jag har alltid tofflor. Jag har ju tofflor även när jag är hemma liksom. På vårt gemensamma utrymme. Så jag har med mig ett par plasttofflor. Ser ut som Birkenstock. Men de är icke från Birkenstock. De är från ÖoB tror jag. Eller Rusta. De har liksom när jag duschar och så. Yes, trosor. Men med bara 2. Ja, men jag, det är såna här stora gravidtrosor har jag med mig. Och jag tar bara med mig 2. Jag kanske ska lägga till in ett par till kanske. Ja, det är väl just en case. Som sagt, jag levde ju på nät med nättrosorna. Jag använde ju dem på BB. En mjuk amnings-BH. Kommer folk bara, du ska ju inte amma. Jag ska inte amma. Men man ska ju helst ha... Ja, jag kommer ju ha någonting över tuttarna och jag vill inte sitta med en vanlig BH. Och det här var det jag hade. Och jag har ingen sport-BH som passar den här tuttiluttisar nu så att säga. För en sport-BH kan vara bra när det trycker lite. Så därför har jag med mig den här. Den här frågar väldigt många om. Det är en mjuk fast ändå tight topp. Och den här köpt typ på ICA Maxi, Hemmahallen, alltså sådana ställen. Så jag har med mig den och en svart tight, också amningsbehå som jag använde förra gången när jag ammade Frans. Men det är liksom det tightaste jag kan hitta och jag känner att skulle mina bröst börja läcka till exempel så har jag åtminstone att ta något nytt. Så. Sen har jag ett amningslinne. Jag har sagt, det här är inte någonting jag har köpt nytt den här gången utan det här är sånt jag hade förra året. Lindex amningslinnen, recommend kan jag säga. De sitter som en smäck. De är väldigt tajta över brösten och ja, jag tänker att det blir perfa med ett sånt. Och en sån här BH som bara trycker. Sen så har jag ju då mitt set som jag visade med mitt samarbete med Bubble Room. Jag kan länka setet här nere. En linne och ett par brallor för hemresa. Men skulle det vara så att jag känner att nej men jag vill inte ha det där rosa beige, för man har ju blöjan på sig. Så har jag ett par svarta mjukis gravidbrallor. De åkte jag hem i förra året med ett svart linne. Amningslinne. Och den här. Det är en vanlig svart cardigan.
Rekommenderar också det, att kanske ha en längre kofta med sig. Just för att man har någonting som man kanske vill täcka där bak. Man kanske inte vill att alla ska se vad man, den stora blöjan. Vi säger blöja, det blir så. Så det är det jag har med mig till mig. Sen har jag med mig en påse för smutstvätt. Alltså när jag glömmer såna grejer så blir jag typ handikappad, känner jag. Jag vet inte vad jag ska göra, vad ska jag lägga smutstvätt? Jag tycker det är äckligt att lägga det i väskan. Så jag lägger allt smutstvätt i påsar. Sen sådan, strumpor just där. Har med mig lite strumpor, 3 stycken. Sen så kan vi gå över till bebisgrejer. Jag tar med mig 3 stycken. Ja, just det. Det här är en handduk till mig. Tvätta ansiktet. Så jag tar med mig en handduk till bebis och en annan liten handduk till bebis som är lite mjukare. Spyhanddukar och fostervatten kan de jättegärna vilja spy ut lite gött så. Sen har jag ett set som tanken är att den ska åka hem i. Det ser ut så här, det är vitt och det är som träd och små träd och träd på. Och så är ett par matchande brallor i storlek 56. Så det kan ju vara lite stort. Tanken är att bebisen ska åka hem med detta. Nu har jag med mig en pyjamas. Med Frans. Jo, vi använde faktiskt pyjamas på honom, gjorde vi. Men vi hade med oss typ 3 pyjamas eller någonting. Så jag har med mig en pyjamas. Den här från Lindex. Den är kort, ärmad och kort, kortbenad. Och så ser jag en liten kanin på rumpan. Också i storlek 56. Annars är det mycket hud mot hud. Men jag tänker att jag tar med mig en pyjamas just in case. Och det här sättet som jag visade innan som barnet ska åka hem i kan ju bli lite för kallt. Vi bor i Sverige och vi har ingen aning om, jag hade en lapp här så jag har inte tvättat den här så jag måste tvätta den. Och vi har ingen aning om det är kallt eller inte, så jag har, det här köpte jag till min kompis son när han föddes, eller innan han föddes. Och jag tycker också att jag var tvungen att köpa till mig själv också. Också storlek, nej det är en storlek 50 denna. Och det är en jumpsuit, one piece, från Polan och Pyret. Assött. Och ifall det blir för kallt så blir det det. Så egentligen 2 ombyten, en pyjamas. Till hemfärd så en liten grå mössa. Tiny one, organic cotton. Vet inte om jag köpte den på Ullared kanske. En liten, liten mössa. Sen har jag 1 ombyte i storlek 44. Det är det enda i 44 vi har och det är det enda vi tog med oss till Frans och vi använder inte det. Man vet aldrig hur stor liten bebisen är och jag vet inte när bebisen kommer. Så jag har 1 helt vanligt vit body, vita byxor. Sen har jag 2 par strumpor. Ett par lite högre, ett par lite lägre till bebis. Strumpor fast det är vantar som man sätter över händerna för att de kan riva sig själv ganska mycket i början. Så de vet jag att jag använder ett Frans. Alltså det var typ bara första 2 dygnen kanske vi använder dem. Men de får åka med. Sen har vi en filt som vi har sovit med och den här är ifrån Hemtex. Och det är lite tigrar och leoparder och så vidare. Tycker den är supersöt. Babynest tar jag inte med för man får babynest där. Och då är en sån där, en del tycker det är hygieniskt. Grejen att jag har inte velat ta med mitt babynest där heller för jag tycker inte heller det är så jävla hygieniskt. Men babynestet man får är typ någon uppblåsbar grej och sen så får man typ som ett kuddfodral över så att det skyddar. Den har jag med mig 1, 2, 3, 4 stycken små blöjor. Blöjor finns på BB i Jönköping. Alltså de här är så himla små. Det är sådär, vad är det här för något? Libro Touch 1. Vi kör ju Pampers med Frans nu. Men vi vet inte hur Pampers är när de är små. Och vi tyckte om Libros tills Frans blev typ sådär 5 månader eller någonting. För jag tyckte inte de gjorde så, då var de inte lika bra längre. Så att vi kör Libro Touch nu i början. Då får vi se. Med 4 stycken. Och varför, ja, jag hade egentligen inte behövt ta honom med mig någon. Men det är så här, man vet inte om barnet skiter på vägen ut eller något. Så att, 4 stycken blöjor. Det bästa tipset jag någonsin kommer kunna ge er är baby wipes eller wet wipes. Och blöta sådana. Libros tycker jag är fantastiska när det gäller blöthet. Det finns de här water wipes också. Kan länka dem här nere, de är lite dyrare. Men hellre ta med en sån förpackning för att i Jönköping till exempel så finns det inte såna här utan då får man vanliga torra som man blöter. Alltså som en tvättlapp som man blöter och så lägger man olja på. Och när första bajset kommer för barnet, då sitter det.
Extremt. Och då var det guld värt att ha med sig egna wipes. Och de ska vara blöta, som sagt. Många wipes är tyvärr väldigt torra. Smaken är som baken, men de här tycker jag är fantastiskt bra. Blöthet, water wipes också. Alltså man känner liksom på tyngden. Här, de är inte så, det är inte så många de här. Det är 64 stycken, men den är ganska tung. Om man ska jämföra med andra förpackning som är lite billigare kanske. Så att, ett paket sånt. En tutte. Jag har mamnapp. Vi kör mam även med Frans. Vi kör ju Herobility mugga. Givetvis dog min kamera. Det är bara min tur idag. Nej, men vi ska prova den här nu från Philips Avent. 60 ml, en liten flaska. Och till det så har jag med mig ersättning. Jag tror man kan också få ersättning på BB, men de sa att det kan vara bra att ta med sitt egna liksom, så att man introducerar det redan. Och jag har NAN, jag valde för känslig mage i alla fall, i och med att Frans var väldigt känslig i magen, så vill jag inte liksom ha påbörja någonting nytt direkt sådär. Så att flaska och pulver, jag tror det är 3 eller 4 måltider denna. Jag ska ta med mig skeden också för att få ut rätt mängd. En toalettrulle, jag använde inte min förra gången. För jag hade turen att inte brista riktigt, så att säga. Jag vet att det är många som är med som sitter och är glada för det. Och jag vet ju inte hur denna omgången blir, så att jag tar med mig en toarulle. Jag har Särlas toapapper för den som vill veta. När vi är inne på hygienartiklar så har jag med mig min necessär. Och i den hittar vi en mild duschgel. Den står parfymerad, men jag vet inte fan. Jag tycker inte den är parfymerad. Shampoo och balsam. I små varianter som jag har tryckt ut. En kam för mitt hår. Annars blir det inte kul. Deodorant. Flux florskölj. Jag fluxar alltid morgon och kväll. Och kan tycka att det är ganska nice att känna sig lite fräsch i munnen. Då valde jag att köpa en liten variant. Milda intimservetter. Det är inte någonting jag använde förra gången. Men jag har faktiskt använt efteråt nu. Alltså så här vanligt. Funkar säkert jättebra om jag skulle behöva det. Jag tänker att vill man fräscha till. Man är lite känslig ändå där nere, även om man inte har haft någon bristning eller inte. Så att ibland så kan man tycka att det är lite obehagligt att dra med papper. Och då tänker jag att det kan vara bra. En tofs. Jag vet inte om jag glömmer tofsen när jag är på väg i panik eller vad det nu blir. Sen har jag en tandborste. Hittade den i min jobbväska. Så jag fick väl den när jag var hos tandläkaren. Och tänkte jag, skitbra, den är obruten. Slipper jag springa in och hämta min vanliga tandborste. Sen tandborste. Här har jag med mig en ögonkräm. Den har nog bara legat i min necessär sen innan. Don't have time for that. Sen har jag Intense Moisturizer från Lumene. En lite så här sample jag fick i någon kalender för ett tag sedan. För typ ett år sedan. Två. Jag har inte öppnat den. Jag använder egentligen The Beautys hudvård, men jag har inte dubbletter av den. Och då hittade jag den, så jag tänker den blir nog säkert jättebra. Kanske fuckar min hud helt. Nässpray. Och det här är Nesseril och det är godkänt för gravida. Och det är för att man är svullen. Så att säga. Och skulle jag komma in och känna att jag är jättesvullen. Särskilt nu när det är pollen. Alltså det är helt sjukt vad jag känner mot pollen. Nu har det regnat i 2 dagar, så nu känner jag att jag är ganska normal. OK normal, men ändå inte. Men det är också för att jag vill gärna kunna andas ordentligt om jag ska hålla på med lustgas till exempel. Sen ett organic lip balm i lemon, alltså ett lepsyl. För man kan bli torr på läpparna. Sen har jag med mig kompresser för underlivet. Använde inte det förra gången heller, men jag tänker jag har med mig 4 stycken, det kan vara bra. De här är från Multigyn. Jag kan länka dem också här nere i beskrivningen. Jag använder kompresser. Det kan jag rekommendera att Andreas fick nämligen springa ner till apoteket och köpa det. För när jag väl började amma så använde jag sådana kompresser sen. För det gör så jävla ont att börja amma. Så då kan jag rekommendera de varianterna typ fast för tuttan. Alltså bröstvårtorna. Sen här har jag. Det här är sånt jag haft i den här sen. Så det var ju bra. Jag har inte ens tänkt på. Öronproppar. Skitbra. Om. Det är så att jag får dela rum med någon, vilket jag troligtvis kommer få göra. Om jag skulle vara kvar. Det var allt som var. Ja, en tandkräm ska jag slänga ner också. Men det är det. Jag har inte med mig något smink eller någonting. Och även om jag skulle ligga på BB i flera dagar. Jag hade med mig typ
ögonbrynspenna, ögonbrynsgel och mascara förra gången, Anna, snälla. Nej, men den där tiden tar man inte, för man har fullt upp och kollat på sitt lilla mirakel och pussa och gosa eller vad man nu gjorde. Vi gick mest runt och försökte få fram så inte ont i magen. Men så att jag hade inte tid för smink. Så den necessären ska i. Sen en kortlek. Ja. Jag vet inte hur länge jag är på BB eller vad det nu kommer vara någonstans. Jag vet inte. Tanken är att jag inte ska ta epiduralen. För att jag vill inte liksom stanna upp hela grejen. Och ibland kan det vara som min barnmorska sa det, att ibland stannar inte det upp, utan epiduralen hjälper mig att slappna av och öppna upp mig. Men då kan det vara att jag kanske plötsligt får en tid över, och då kan ju Andreas och jag spela kort. Grejen är att den här väskan förra gången, den tog vi inte ens med sig till förlossningsrummet, jag och Andreas. Den hämtade vi sen när Frans var född. Till de roliga sakerna. Det gottiga, en Coca-Cola och en Loka. Alltså de har ju legat här ett tag nu, så de är ju liksom varma, men det får det vara. En flaska Subaru, inte sponsrad. Andreas jobbar med bilar. Den här flaskan har ett inbyggt sugrör. Och det hade jag med mig förra gången till BB, vilket jag tyckte var gött. För att när man håller på med verkar är man väldigt fokuserad och håller på att dricka upp och ner. Det är liksom, alltså varenda rörelse man gör att man spänner sig. Och då tyckte jag det var gött med sugrör. Man får ju så här små glas där med sugrör, med en sån här äppeljuice och saft. Och det är så äckligt. Nej, så att en riktig flaska. Så får vi vilja fylla den med vad vi vill. Heter Rotella. Godisar. Ahlgrens bilar. Som sagt, det här är kanske inte någonting jag tänker förlossningsmässigt. Fast you never know. Men jag tänker mer sådär, BB, ska jag sitta där själv? I need sugar. Sen har vi sådana här chocolate dough, barbells, cookie cream, doda. Jag vet inte, det här är Andreas. Kan bli mitt då, om Andreas åker hem. Två måltider. Såna här är fantastiska. Snacks, pot, pasta, bolognese och Napoli. Andreas favoriter. Not so much mina. Jag får mat på BB. Skulle Andreas vara med på BB, vilket han inte ska då, han får inte mat. Och vissa gånger var det så här. Aldrig i helvete att vi betalar för det. Alltså han skulle betala en hundring för en, vad var det han skulle få? Han fick en sån här liten macka med typ ost och skinka på eller någonting. Och typ tre räkor, alltså det var verkligen sådär. Och så skulle han betala 100 spänn för det. Och då sa jag till och med de som gjorde mackorna att det här kan vi faktiskt inte ta betalt för. Man bara, nej okej, tack. Och vissa grejer var fruktansvärt äckliga. Alltså det var så äcklig mat. Så därför tänkte jag, två sådana. Man häller i bara typ varmt tevatten, that's it. Mobilladdaren ska med. Kameran är nedpackad. Men jag har inget minneskort i, för den spelar in mig just nu. Så att det ska jag också lägga ner. Jag har massa minneskort, men ingen som är liksom rensat. Laddare till kameran. Och det sista är en förlängningssladd. Vi använder faktiskt förlängningssladd när vi låg inne på BB, för att det var så långt ifrån sängen och själva uttagen. Och jag hade inte tillräckligt lång mobilsladd eller så. Sen förlängningssladd ska jag använda. Eller använda, ska jag lägga ner i alla fall. För man vet aldrig, och det kan vara bra med förlängningssladd. Man säger så här, man vill ta en del kort på sitt lilla mirakel i början. Batteriet dör ju ganska snabbt och man vill ju ringa till alla man känner. Det var allt. Sen har vi packat Frans väska, och det är, jag tänker att det är skitsamma, det kommer ni inte bry er om. Babyskyddet ska vi ta med oss också. Ska jag visa lite snabbt. Det är ju det som Frans hade, och det är ett B-safe. Här har vi det kuddar som ska in här. I de här tygflärparna här, men det har vi inte fixat. Babyskyddet, och den är från B-safe, och det är en Easy Go Modular E-size. Precis. Bra, asnöjda med det. Så det ska ju med också. Det var allt för den här videon. Och det är detta jag känner att jag kommer behöva med mig. Jag kommer inte behöva med mig någonting jättemycket mer. Om jag ens kommer ihåg väskan. Alltså så att vi kommer ha mycket att tänka på den här gången. Men Frans väska är packad, den här väskan är packad. Och jag ska ju försöka komma ihåg minneskortet också då. Så att jag inte bara åker dit med en kamera. Det hade ju varit väldigt typiskt mig. Jag kanske haffar en banan på vägen också. Så är jag nu. Men det kan jag inte lägga i nu. Kan den vara ju ganska död tills jag ska föda barn. Tack! Så jättemycket för att ni kollade. Tumma upp den om ni tyckte om den. Glöm inte att följa mig här och på Instagram. Då har jag varit väldigt, väldigt glad. Vi ses i nästa video. Hejdå!